Hej på er, då är vi på Biltema Växjö och tar oss en korv och bulle. Börjar med korven. Nej, knappt ljummen. Ja, så ser bullen ut. Ser helt okej ut. Den är den bästa bullen jag fått hittills. Mm. Inte ett dugg tag. Mjuk och god. Kaffet var inte sådär jättevarmt. Det var alldeles nybryggt, för de ställde fram en ny. Men det var gott, starkt och gott. Lagom starkt. Jag kan inte klaga på värmen heller faktiskt. Det var inte sådär vansinnigt varmt som det brukar vara, men helt okej. Två sittplatser här ute. Slitna. Inte avtorkade. Idag inte precis. Gott om platser inne. Och var rent och fräscht överallt. Men klockan är ju bara 9:30 ännu, så det har väl inte varit så mycket folk här ännu. Och det var bara en före mig och kom en efter mig, så det gick snabbt också att få grejerna. De hade bara kaffe i porslinsmugg. Det stod alla muggar på insidan, så du får säkert muggar om du vill ha det. Prasslar jag här. Men som sagt, det fanns muggar på insidan, och vill du ha en pappmugg för att komma iväg och köra med bilen eller något, så får ni säkert det också. Vad får de för betyg då? Jo, korven var ju som alla andra Biltema, den var ju knappt halvljummen. Så den här gången får jag väl gå på servicen. Det var jättetrevligt där inne. Alltså, personalen var trevliga. Det var en liten serveringsdel, men hade gott om platser inne. Lite dåligt ute kanske. Bullen var nog den godaste jag har fått hittills. Rent och fräscht. Toaletten var jätterent och fint. De hade dock ingen tvål i tvålautomaten. Men, små saker. Själva kaféet är ju det jag ska bedöma, och jag får nog ge dem här i Växjö ett 4+ faktiskt. Och det beror nog mest på att bullen var helt okej. Så har ni vägarna förbi Växjö, så kaffesugna, så ja, varför inte åka in på Biltema. Ha det bra, ses vi på nästa ställe. Hej då!